Hallå där och välkomna till en ny vlogg. Idag tänkte jag, som jag sa i förra videon, köpte lite grejer till saken som jag inte har visat i den. Ska komma in i garaget här. Nu kommer det vara kallt här inne också. Det är lite kallare i garaget än vad det är utomhus. Det kan ju vara gött när det är väldigt varmt ute, men samtidigt så vill man ju ha lite värme i lokalen också. Men det går ju bra med att bara öppna porten. Öppna här så vi får in lite värme i alla fall. Och tända upp så vi ser någonting. Nu har jag ju dessvärre tjuvstartat med den här saken som jag ska visa er. Och det ser ni ju titeln också vad det är för någonting. Men här då. En fyrhjuling. Vägreggad. Dinley heter väl fabrikatet, men det är bytt motor till en 500 kubiks istället för 450. Så nu har jag egentligen plockat av alla kåpor för att kolla över elen. Den drar lite ström, tjuvström någonstans, jag ska mäta upp. Och så är det väl alla plastdelar. Lite små skavanker i plasten som jag tänkte plasta ihop och göra lite nya fästen då. Och sen fästena till själva skärmarna här då ska ju fixas till också. Den är lite sänkt då, så den har inte så bra markhöjd. Den får ju köras på asfalt om man ska köra den här i alla fall. Men jag tänkte att jag ska kolla efter nya fjädrar. Man kan höja upp den lite grann i alla fall. Sen är det ju ingenting i stötdämparen heller, så jag kanske får upp den lite grann också, jag vet inte. Men det är lite fix på den. Den kan ju besiktas såklart, köras med på vägen. Men det är ju en bit kvar, däcken bara det ser ni ju. Och lite annat smått och gott som behöver fixas. Så det jag har gjort än så länge då är att jag har limmat kylet, för den lilla stumpen som gick ut där hade gått sönder. Jag har börjat markera upp lite vart alla, det är lite tomma kablage här, vart allting går. Så jag kommer behöva lite en ny hastighetsmätare bland annat. Nytt handtag, bromshandtag här med behållare för bromsväska. Det har jag hittat för bra pris. Reglage här, det funkar ju nu som det är. Eller, jag har ingen framlampa heller, men reglaget går att starta, tuta, blinka i alla fall. Men det får också bli ett nytt framöver. Och sen speglar. För besiktning är det väl det då som måste fixas. Eventuellt höjas då kanske. Sen så har vi mer. Chok, vajer finns inte. Eller, den finns men den har gått av. Och den drar man tillfälligt här då för att åka. Så det jag vet inte om det behövs för besiktning. Det går gamla vajern i alla fall. Och sen bara göra en service på den. Byta olja, filter, tändstift och sådär. Och kolla över batteriet såklart. Vad det är som drar. Det behövs ju inte göras för besiktning då, men. Och däck. Däck får ju, de här går ju absolut inte genom besiktningen. Men det här kan väl bli ett kul projekt. Som allt annat. Här i garaget. Vad ska jag säga mer? En 06. Jag har faktiskt provkört den. Jag fyllde på med lite vatten. Den gick ju att köra såklart. Pinnen var inte helt av. Eller stumpen. Så jag har testkört den i alla fall. Och det är ju mycket ovant att köra för hjuling jämfört mot någonting tvåhjulat. Det är så kort hjulbas. Eller inte så bred. Så alla liksom ojämnheter känns ju i hela kroppen. Och lite ovant helt enkelt, men det kommer säkert ordna sig. Ju mer jag får köra desto mer van blir jag ju. Men jag tänker att vi kanske kan teststarta den i alla fall, så kan ni få höra hur den låter. Som sagt kan jag ju inte köra med den så bra, bakbromsen funkar ju och allting sånt fungerar. Kylvattnet är ju i funktion nu, kylfläkten var dock inte inkopplad. Så den har jag kopplat på bara på tändningen nu då, den ska egentligen gå på termostaten. Så det är lite sådana här småpill sådär som behöver fixas till på den. Ganska mycket, många små detaljer som blir ett enda stort projekt då. Jag tror det kommer bli jävla kul. Speciellt det är ju lite coolt att den får köras på vägen då. Sen är den ju faktiskt ganska rå när den är så här låg. Men det är ju, kör man på en sten eller någonting så är det ju bye bye nästan. Det är ju inte mycket utrymme där under. Annars tycker jag den är jävla fet faktiskt. Det är en cool macapär. Men vi kan väl starta den här så får ni se och lyssna hur den låter. Får vi se, nu kanske det kommer eka här inne, men det får ni leva med. Nu har batteriet suttit på laddning också, så det ska vara laddat och bara starta.
Och tändningen sitter ju, det är ingen nyckelbrand här utan det är bara en knapp just nu, en spak. Bensinkran kan man bromsa på. Så där då låter den. En liten snabb start bara så där. Vi ska väl se om jag kan börja greja med någonting kanske. Så jag tar och förbereder lite grann så ska ni få kolla på. Nu tjuvstartar jag ju bara den här för er innan. Den var inte fylld med glykol då. Så det har jag monterat tillbaka alla slangar nu i alla fall. Det var ju en snabb start så det gör ingenting. Monterat tillbaka alla slangar så att kylet på plats. Startat igen, kollat. Skulle väl behöva lite sköldar för avgassystemet sen också. Ska vi se, där ser vi det. Och runt längs vägen av, för där sitter ju helt blottat. Det vill man inte bränna sig på. Ja, har ni erfarenhet av sån här så får ni gärna tipsa. Eller om ni vet sidor för bra billig hastighetsmätare till exempel. Och reglage kanske. Handtag har ju som sagt hittat. Däck kanske. Ja, vad som. Eller om ni bara har tips på saker jag ska göra med en. Kolla eller om jag ska sätta on-off-knapp på batteriet eller om jag bara ska försöka mäta upp på något sätt såklart, det får man ju göra. On-off-knapp var väl inte så dumt kanske om det nu inte är batteriet som är dåligt då. Men det, ja, vi får mäta upp allt sånt där. Är det någon av er som har fyrhjuling? Kan ju vara lite kul att veta också vad ni har för fyrhjuling, vägreggad, kanske bara någon hemma på gården, terrängfordon typ. Det här var ju en rolig sak som följde med i ett paket som jag köpte då. Så jag har faktiskt köpt lite andra saker också med tillsammans med fyrhjulingen då. Vi kan börja med i alla fall den här. Svetsen. Plus tub. Det var väl en MIG-svets. Vi ser. Euromig 170 heter den. Nu är jag väldigt nybörjare på svetsning också, men jag har fått till lite grann i alla fall, men alla inställningar och sånt det får jag lära mig så småningom. När man svetsar och så märker man. Plus hjälm. Nu var ju tuben tom, men den är lösköpt så den är bara att fylla på i alla fall. Sen så har jag köpt, eller fick jag med den här också. En kompressor. Den tänkte jag ju ha här inne då, ståendes. Slipper man vara där ute. Oftast är det när man är där ute som man använder kompressorn. Just nu har jag ingen trefaskontakt någonstans här. Så det ska jag få hjälp med att montera här. Efter strömbrytaren här, få upp lite en byggcentral eller någonting någonstans. Alternativt här borta. Få upp någon kontakt bara så att jag kan sätta igång den. Sen har jag ju färdiga hål här för tryckslangen att gå ut. Till en eventuell vinda då för tryckluft som jag kan sätta i mitten här någonstans eller på något lämpligt ställe för att både fylla däck och sen skaffa lite verktyg till tryckluft då. Men det här är ju en rejäl PS också. Vad står det den heter? Drift Air Compressor eller någonting. Heter den? Så de tre sakerna köpte jag i ett paket med lite annat små jox som följde med. Lite andra mer delar till fyrhjulingen, några kåpor som vi inte satt på, reggplåt. Ja, resten av skärmarna, blinkers, en till ljuddämpare, andra fjädrar. Nu är ju fästena ombyggda här till fjädrarna, så jag vet inte om de här original passar nu i dagsläget. Eller om man eventuellt, nej, man får leta på andra fjädrar om jag vill höja den såklart. Det hade väl varit det bästa kanske. Men så det här köpte jag i ett paketpris då. Och det här var lite en rolig grej som följde med. Som jag vill få ordning på. Tänker jag drar ut på lite grann. För jag har inte så mycket. Jag måste ju köpa lite delar till fyrhjulingen också. Så jag kan greja med den.
Nu är det, ja, kolla lite el. Visst, det kanske ni vill kolla på, men jag är inte så kunnig där heller, så vi vill kolla upp lite grann innan hur vi ska gå tillväga med det här. Men städa upp lite här. Nu är det fortfarande lite stökigt då. Fått upp lite hängare till skruvmejslar som jag bara haft liggandes här. Sen är det ju tanken att få upp en till extra planka där då och få upp lite diverse verktyg. Köpte jag såna här remser för olika hylsor. Nu har jag inte köpt från de största hylsorna. Det börjar ta sig. Det är gött att få upp lite verktyg på hyllan i alla fall, eller på tavlan. Finns ju lite plats kvar i alla fall. Och en del verktyg som är kvar att hänga upp då. Och vissa kan ju lägga i andra lådor. För jag tänkte jag vill bli av med den här blåa helt. Egentligen. Den tar lite väl mycket plats på bänken här tycker jag. Så kan jag använda mig av den här vagnen kanske. Eller ha i sådana här små sortimentlådor ståendes längst in här då. Skulle jag kunna ha. Så det är väl egentligen en kul grej ni fick se. Att jag fixat jorden lite. Och den, som sagt, jag har sagt förut, tar den här och smäller upp bredvid. Såg ut en del där. Ja, så det. Det är väl lite kul det här. Eller vad tycker ni? Ni tycker bara att det blir mer och mer projekt som jag aldrig gör klart. Och det här kanske ni har rätt i, men Det kommer. Jag vill ju greja med Sablit 9 också. Nu har jag sett att den... Vad är det? Inte asfaltmatte, men någon ljuddämpning. Det kanske är asfaltmatte, jag vet inte. En sån här i alla fall. Klistret lossade. Så de hängde ner i bilen nu, så nu är det lite klister i taket då. Men det skulle man ju kunna rengöra med Biltemas Label Off eller någonting sånt. Tar ju bort limrester väldigt bra. Från när jag renoverade mitt kök och tog bort all wrap från alla luckor och sånt. Ja. Här har lite grejer. Lock till gasvajern. Som jag inte har satt på än. Och tändstift och oljefilter. Ja, nog om det. Jag tycker den är gött frän. Ni ska ju få se den såklart med skärmar på sen. Då blir den mycket råare. Men det var ju ganska simpelt att få av alla kåpor i alla fall. Några skruv och så var allting lös. Nu är det ju betydligt lättare att komma åt all el också. Än att ha alla kåpor på. Men ja. Sen när jag ska koppla fläkten till termostaten blir också spännande. Den går ju på 24 just nu. Det funkar ju också, men man vill ju helst att den ska gå lite efter man har slått av tändningen också. Om nu motorn skulle vara varm då, så vill man ju ha på kylfläkten också medan den står still en liten stund i alla fall, tills termostaten meddelar att det är okej temp. Det var väl egentligen det med fyrhjulingen just nu. Det kommer ju mer saker på den sen framöver också, såklart, så ni får följa med på när den fixas till och sådär. Får väl se vad långt jag går med den här till slut. Kanske ställer den åt sidan så länge och grejer med annat. För det får han besiktnings... Får han besiktad nu då. Till sommaren kommer nog vara lite svårt. Mycket delar som behövs och säkert massa annat som jag kommer hitta på vägen också. Utöver det jag redan vet då. Men typ grejer här, bussningar och sånt. Kommer säkert behöva bytas på några ställen. Såg jag det var något ställe. Och så där då. Det hoppas jag att ni gärna är med på. Såklart. Och så får ni gärna komma med tips och allting sånt också. Om ni har någon erfarenhet av den här. Så nu har jag både moppe, fyrhjuling. Och så har jag har faktiskt en elskoter hemma i förrådet också. Cykelförrådet nere i källaren. Jag hade ju gärna haft mopeden, kompakten, hemma och tagit till jobbet lite då och då. Men vi får inte ha bränsledrivna fordon nere i källaren såklart. Det kan ju vara brandfarligt om det nu händer någonting, så är det ju inte så bra. Och vi har inget förråd utomhus heller. Och att åka ner hit och bara hämta mopeden liksom, det är inte så lockande eftersom det är på andra sidan stan. Det blir en jätteomväg i alla fall. Men det var egentligen allt för idag. Så jag hoppas att ni vill hänga med på den här resan också. Det kommer ju vara lite olika bilar i varje vlogg säkert. Så det, ni får stå ut med det helt enkelt. Jag hoppas ni gör det i alla fall. Men vi ses i nästa vlogg. Hejdå!